Jag köper nästan allting ekologiskt. Det är lyxigt, eller hur? Mm. Men vet ni hur krångligt det är? Alltså så här, jag har svårt nog som det är att bestämma vad jag ska äta till middag. Men om jag äntligen har bestämt mig bara, ikväll ska jag äta lax, då vill jag såklart hitta kravmärkt lax. Mm. Ja, men det ska väl inte vara något problem, kan jag bara tänka. Jo, för i mitt kvarter så är det alltid slut, för det bor ju så jävla många PK-fittor där som köpt upp allting. Så jag måste alltså springa runt med mina barn i 5 olika affärer för att hitta kravmärkt lax. Har ni barn? Ja, det är många. Då vet ju ni att man hellre skjuter sig själv i huvudet än springer runt med barnen i en mataffär runt middagstid. Liksom bara, jag vill ha godis! Liksom. Eller, mina barn skriker inte. Efter godis. De skriker ju efter puckate, linschips, kombucha. Mamma, mamma, kan inte jag få kombucha? Snälla mamma, kan jag få kombucha? Vet ni vad kombucha är? Nej, det är, jag har det här. Det är så här ett grönt te som är jäst. Som innehåller massa goda bakterier. Så istället för att äta surkål så kan man bara dricka det här. Det ligger en liten så här jästsvamp i botten. Det ser ut lite som så här dött kvinnokött i vatten. Ja, men ni vet, som alla svenska krimserier börjar med. Jättenyttigt och gott. Så, vill du smaka? Nej, nej. Ja, men vad är problemet då, kan man undra, om barnen bara skriker efter nyttiga saker? Jo, det är så förbannat dyrt. Jag menar, alltså att leva eko, det är lika ekonomiskt. Alltså man blir lika dränerad som Harvey Weinstein blev efter MeToo. Alltså det går ju inte. Men ni vet ekologiska mandlar kostar 125 kronor påsen. Mm. Besprutade mandlar kostar 25 kronor påsen. Jag gillar att säga besprutade. Jag brukar göra det ibland i affärer. Då brukar jag fråga så här personalen. Jag bara, ursäkta, har ni besprutade jordgubbar och bananer? Så bara för att se hur de ska reagera. De bara, ja, eller vadå? Vill du ha besprutade jordgubbar? Jag bara, nej, vill du? Det är så jävla skönt att trycka till en timmanställd som inte har lärt sig. Alltså förlåt, jag menar inte så att det är något fel att vara timmanställd, såklart. Det är jättebra. Det är viktigt. Alltså alla studenter som jobba med det är jätteviktigt. Inte bara studenter såklart, det finns en massa andra som jobbar med det också. Alltså det är inget fel med det, jag menar inte så. Men det är bara så skönt att trycka till dem. Så jag springer alltså runt med 2 hipster skrikande ungar. Ja, mina barn har skägg. Ja, här ska jag inte raka av något hål. Låt barnen behålla sitt könshår för fan. Ja. I 5 olika affärer, alltså det är en omöjlig ekvation, det går inte. Ofta så slutar vi på vår lokala indier. Alltså inte vår lokala rumän, alltså, utan vår lokala indien, ni fattar? Yes. Nej, det var förlåt, det var inte PK kanske. Nej, men så här, grejen är så här. Jag är inte så bra på att laga mat och jag tycker inte att det är kul. Så, det blir inte så bra. Men jag vill gärna att mina barn ska växa upp i en familj där man äter hemlagad mat tillsammans, ni vet. Men man vill ju att det ska vara så här, som en italiensk reklamfilm, ni vet, så här, moden står och rör i grytan så här, och fadern kommer hem med någon korg från torget och kastar över en tomat och bara ciao bella, så här, ni vet. Barnen sitter där vid det ekbordet och bara tindrar med ögonen och bara ancora, ancora, mera mamma, ni vet. Så vill man ju att det ska vara. Så är det ju inte riktigt hos oss. Men nu har vi löst det här genom att dela upp hushållssysslorna så att min sambo lagar mat 6 dagar i veckan och jag lagar mat på måndagar. Oftast blir det indiskt då. Alltså jag brukar lägga upp det, alltså jag brukar värma upp det lite extra så här, i mina egna kastruller så att det ska, ja men ni vet, så att det känns hemlagat. Ni vet. Alltså det är ju i princip hemlagat. Alltså det är ju 2 snubbar som har stått och lagat maten med sina egna händer. Och det är öppet typ dygnet runt, så de bor ju i princip där. Så. De står ju där fastkedjade vid spisen som kvinnor har gjort i århundraden. Ja, så jag har alltså en ekologisk indier i mitt kvarter, tänker ni? Nej, jag får tulla lite på det där med eko på mina matdagar. Så.